Ja, men Christian, ska vi börja nästa med videon här då? Vad kollar du på? Nej, men han ställer båt i vägen. Ja, vi kan inte köra upp en båten så att den någonsin är vägen. Nej, men vem är det här? Ja. Jaha, de drog. Hallå? Nu kör Jakob upp här då. Det är så här det ser ut där grillen när vi bara kör upp och ner och upp, ner och upp med båten hela tiden. Ja, precis så här. Ja. Men ny sommarvideo på G. Oj. Jag tänkte att jag inte skulle göra någon sommarvideo i år. Vad fick du ändra dig då? Måste ni fråga efter den? Ja. Jag tänkte, jag är tyst tills någon frågar efter den, tänkte jag. Men det kanske får bli en då. Helt enkelt. Ja. Nu när nykomlingarna Oskar och Felicia är med. Ja. Kan jag ta Jakob över kopplet här då? With her, with his girl. Jakob, vem är det som sitter på skotern då? Va? Vem är det som sitter där? Vem är hon? Min flickvän. Ja. Den var varm. Ja, solen lägger på va. Får kasta lite vatten på nästan. Nu var det varmt. Hej då. Hej då. Oj. Oj, oj. Hela klar med det här. Sen vecka, vecka 28. Hela, exakt, hela vecka 28 så är alla här helt enkelt. Och det är alltså alla förutom David då såklart. Men annars kör jag lärde sig till här. För att maxa vi de här dagarna. Och jag tänker att den här videon får bara med några korta stunder under den här veckan. Hur bra väder kommer vara den här veckan egentligen? Det vet jag inte. Men vi har i alla fall på glädjen ett ungdomshus. Glädjen där alla bor. Och så får mamma och pappa, så får mamma och pappa själv i verkstaden. Har mamma, har du bestämt plats nu alltså? Ja, idag fick mamma bestämma. Och så är det yttersta mål. Nej, vi säger så här, har jag fått bestämma någon gång? Nej, det är mamma som bestämmer här. Ja. Det vet vi. Gillar du det eller? Alltså, jag är rädd att tappa på min stortå. DJ Ogge. Jo då. Han filmar bara mig. Ja, jag filmar bara det snygga. Här, där stoppar vi. Så. Oj, missade du nu? Nej, jag tror inte det. Man håller sig i längd och bort över. Stäng av. Bra hörni! Eller Felicia. Ja. Hej, kan man vara? Hej, kan man vara? Är det min barn? Är du med också? Jag ska bada på en gång. Eller? Ja. Ny åpen. Titta här, vet du. Oj. Ah. Första tuggan. Oj, vad gött. Perfekt gräddad. Det är ingen mycket skit. Det är riktigt skit det där. Mycket skit. Jag vad är fel på dig? Oj. Jag kan berätta vad vi ska göra. Jag sover ute på ön. Sover ute på ön? Och elda.
Så vi ska gå ut med båten och tälta. Ta med några ska stå vid båten. Några på ett hörn. Alltså vi får se hur det här blir då. Bor himmel. Helt enkelt. Jag kommer stå båten. Så båten är packad. Med grejer. Hur många är båten? Och snart åker vi. Felicia, är du taggad då på att sova i båt? Ja. Ja, tveksamt. Okej, här kommer det viktigaste att ta med. Jag sa ju katt åt kinesisk, det är ris i magen. Katt åt elskåp, proppmätt. Katt åt linjal, det blev mätt. Ja, snygg. Katt åt glödlampa. Och då värsta blåsan, kille. Men sluta. Ja, men Johanna, du vet att jag gör det. Vad sa du? Jag orkar inte, Anna. No, I don't. Men alltså jag kommer på riktigt. Det här är smidiga med att ha båten på land. So cute together. Men oj. Ska du ut på sjön och stå vid tält eller ska du till beachen? Om jag ska. Jag ska överallt. Jag kan allt. Överallt. Ingenstans. Party. Party. Verkligen. Det blir skitbra. Ledsen för att han inte får köra vattenskoter. Teamwork. Kul att du följde med då. Ja, det trodde du inte. Nej, det trodde jag inte. Så men roligt. Där är du. Aj, aj, aj. Vad mycket, det är, vad mycket packning det är alltså. Här är ett tältbygge på full fart. Tält nummer 3. Jack och Felicia, går det bra här borta? Det går bra. Går bra, det går bra. Johanna, vad säger du? Ja, nu håller vi på att bygga ett tält här. Gärna. I solnedgången. Vill man vakna och kolla på det? Hur är det i livet? Ja, det blir lite bättre så här. Ni skoter och åk. Första riktiga åket med dig, Malin. Med dig? Och, ja, nej. Oj, vad mysigt du har fått det då. Wow. Ja, men Jacob, vad du har gjort då? Frågan är vad han har gjort. Satt upp tälten ju. Nej, det här är inte jag tält. Jag vet inte, det är faktiskt du och jag satt upp. Alltså det här såg ju faktiskt supermysigt ut. Ja, men det där varit väl bra. Snyggt. Bra lösning. Kolla vilken vacker bild. Vacker bild. Det här är en vacker bild. Det är en vacker bild. Du är så redo. Jag är så redo. Pja, alltså verkligen så här. Ah, ska vi gå och sova nu eller? Nice. Det blir tält, blir vår himmel. Det är upp till vädret. Känner att det är kaos. Nej. Oj, stolarna är redo. Ångrar du att du följer med eller? Nej, inte alls så länge. Vi kollar i morgon bitti. Precis, vi får se vad jag säger. Jag tänkte säga det. Vart hade vi hamnat?
Ska du kolla på telefonen här liksom? Du har solnedgången bakom dig. Ja, nu blir det mat då. Kurv i den här slanten. Kurv för den här slanten. Är du vaken? Nej. Du ser ganska trött och svullen ut. Ja. Har du sovit gott? Mm. Sådär. Nu är frukosten på G här. Dimman som håller på detta med. Vilken, är det naturförmedel? Nu ser man inte ens den lilla öen ute. Nej, nu är allt helt dimmigt. Ja, hela familjen och frukost i en ring. Kan det bli bättre eller? Nej. Och du fick upp dig 200 eller? Ja, 2 veckor senare och här står jag i verkstaden. Ja, nej, men sen jag slutade filma där så har vi varit på Öland och sen har vi varit bara här i verkstaden. Och det har varit så fruktansvärt dåligt väder, det har bara regnat och vi har inte kunnat gå ut på någonting nästan. Så det var inte mycket att filma och bjuda på där, det var det inte. Men första veckan, semesterveckan var helt magisk och rolig med familjen och det var intensivt och det var kul att Felicia och Oskar var här och fick en härlig natt ute på sjön och så vidare. Så att det var verkligen en bra start på semestern kan man säga. Nu står vi här sista semesterdagen. Men ja, men så roligt och jag, ja, bra veckor helt enkelt. Och så jag hoppas att jag får ihop några filmsnuttar vad det ens blev. Men ja, några stunder i alla fall från första veckan tillsammans med hela familjen där förutom David då såklart. Men ja, så hoppas det blev någonting och vi ses, vi syns nästa sommar. Hej då!